Vad är diskriminering? Alla människor i Sverige ska ha samma möjlighet att utbilda sig, att arbeta och att få service. Kön, ålder, sexuell läggning, varifrån du kommer eller vilken religion du har ska inte spela någon roll. Men verkligheten ser inte ut så och diskriminering är en del av mångas vardag. Men hur vet man om man har blivit diskriminerad? Och vad är egentligen diskriminering? Diskriminering betyder att du blir kränkt eller behandlas sämre än andra personer i samma situation. Diskriminering är olaglig om den beror på en av de 7 diskrimineringsgrunderna. Diskrimineringsgrunderna är kön, könsöverskridande identitet, etnisk tillhörighet, religion eller trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexuell läggning och ålder. Här kommer några exempel. Kön. En man får mer i lön än en kvinna när de gör samma jobb på en arbetsplats. Eller att en arbetsgivare avbryter en provanställning när den anställda berättar att hon är gravid. Religion eller annan trosuppfattning. En skola bestämmer att man inte får ha huvudduk i skolan. Ålder. En arbetsgivare vill inte anställa en person för att de tycker att personen är för gammal. Etnisk tillhörighet. En arbetsgivare vill inte anställa en person för att de tycker att dens namn låter utländskt. Sexuell läggning. Personalen på en restaurang säger åt 2 killar att gå därifrån för att de pussar varandra. Men när en kille och tjej pussas får de vara kvar. Funktionsnedsättning. Personalen på en restaurang vägrar läsa upp menyn för en gäst som inte kan se vad som står. Eller att en stor butik har en trappa som gör att personer som har rullstol inte kan komma in. Könsöverskridande identitet eller uttryck. Ett barn blir retad i skolan för att barnen inte vill kalla sig för tjej eller kille. Diskrimineringslagen är till för att skydda dig när du blir orättvist behandlad av jobbet, skolan, sjukvården och myndigheter som till exempel polisen eller Försäkringskassan eller företag som säljer något. Diskrimineringslagen gäller inte överallt. Ibland kan man känna sig orättvist behandlad utan att det är diskriminering enligt lagen. Det räknas till exempel inte som diskriminering om du blir dåligt behandlad av familjen eller grannar. Ett annat exempel är att det som sägs på TV, i radion eller i tidningar inte heller ingår i diskrimineringslagen. Då är det andra lagar som gäller. Om du blir diskriminerad kan du anmäla det till diskrimineringsombudsmannen. Andy, som jobbar på antidiskrimineringsbyrån Uppsala, ska berätta lite mer om vad du ska göra om du känner att du har blivit diskriminerad. Jo, men jag heter Andy Stendin och jag jobbar på antidiskrimineringsbyrån Uppsala. Om en person känner sig diskriminerad så ska den höra av sig till en antidiskrimineringsbyrå. Det är en av sakerna som man kan göra. Det finns 18 stycken antidiskrimineringsbyråer i landet och det går bra att vända sig till vilken som helst av dem, så kan man hjälpa till och föra vidare till rätt plats. Något annat man kan göra om man blir utsatt för diskriminering, det är att vända sig till facket om man blir utsatt på sin arbetsplats. Då är det facket som ska ta hand om diskrimineringsärendet. Men det går bra även där att vända sig till en antidiskrimineringsbyrå för att få stöd att veta hur man ska vända sig till facket. Det finns också en statlig myndighet som heter Diskrimineringsombudsmannen som man också kan anmäla diskriminering till. Man ska anmäla till Diskrimineringsombudsmannen om man blir utsatt för diskriminering. För det är också bra för statistiken att veta vilken typ av diskriminering som händer i Sverige. Det är vart man kan vända sig om man blir utsatt för diskriminering. Men viktigt att komma ihåg om man känner sig diskriminerad, det är att skriva ner allting som har hänt. Det är också att säga ifrån när någon säger någonting som är trakasserande eller kränkande. Det är också viktigt att berätta att det inte känns bra, att man inte vill att en person ska prata på det sättet. Och
det tredje man kan göra och som är viktigt att göra, det är spara alla mejlkonversationer, spara alla sms, eller om det har kommit meddelanden på Instagram, Facebook, spara allting som finns digitalt så att man har någon slags bevis, om det är det som är beviset. Men så skriv upp, säg ifrån och spara allt digitalt. Det är viktigt att veta ens rättigheter och skyldigheter i samhället. När du eller någon blir diskriminerad så ska du veta att det är olagligt och hur du kan agera. Vill du veta mer om diskriminering och diskrimineringslagen? Besök www.do.se.